Då är det måndag och med kompisgrupp i ryggen och så har vi, vad heter det Maggie, färska vindar, kan man säga så? Kan man i seglet. Och det är dags för ännu en kväll utav StarCraft 2. Idag är det Kompisakademin som möter klanen Mindgaming i Alpha SE2 StarCraft League. Maggie, Mindgaming, de har vi mött tidigare, eller? Ja, Mindgaming verkar vara någon form av mishmash av spelare från olika europeiska länder. Och som du säger, vi har mött dem tidigare. Det var väldigt länge sedan i Sverige Sports League och jag tror att de vann över oss då. Men idag är en ny dag med nya möjligheter och vi är riktigt sugna på revansch. Vi kommer alldeles strax att ladda oss in på Dusk Towers där vår kompis Fear kommer att möta Xoneon. Vad ska vi kalla honom? Neonen? Xenon. Xenon. Ja. Xoneon. Men när Xoneon. Vi snackar om att vi har förlorat mot Mindgaming tidigare så var det väl kompislaget som förlorade. Och i StarCraft Alpha League så är det ju lite annat format. Just nu så är vi amatörgrupp A, tror jag, om jag inte minns fel. Och det innebär ju att man får högst vara Diamond-ligspelare. Så vi mötte ju deras starkaste arsenal med kompislaget. Men de här vi möter idag, de ska inte vara lika vassa. Och därför tror jag att det kan bli mycket jämnare matcher idag. Ja, den första matchen kommer som sagt att spelas av kompis Fear. Fear gör alltså debut idag i Kompisakademin. Han har aldrig tidigare varit med och spelat Clan War för kompisklanen. Men efter en otroligt bra prestation nyligen i kompisgrupp där han placerade sig på tredje plats såg faktiskt Kapten Potatis potential i honom. Och numera är han alltså med i Kompis Academy. Det är riktigt spännande att se vad han har att visa upp idag i denna matchen mot Protoss. Ja, verkligen. Han placerar sig väldigt högt i kompisgrupp nu senast i helgen. Och uppe med legender som Glorfindel, Sammet och NG. Så att han är en väldigt stark Terran-spelare som kompis väl skickar fram i dagens första match mellan Mindgaming och Kompisakademin. Ja. Dusk Towers är ju som vi alla vet en väldigt Terran-favored map. Och jag känner typ att jag tror att den kan passa hans stil rätt så bra. Han är ju väldigt stabil spelare och hur tror du att han kommer att ta sig an den här matchupen mot Protoss på just den här kartan? Det är så himla svårt för oss att på något sätt veta Fears stil i matchupen. För jag tror bara han spelar ett enda game i TVP under kompiscup. Och faktum är att innan kompiscup var han ju rätt anonym. Han liksom visade inte upp sig så mycket. Så att det är väldigt svårt att säga. Vi har sett ett enda game med honom. Och det gör ju att den här matchen blir superspännande mot Sammet, har jag för mig det var. Så förlorar han ju sitt game i TVP på Apotheosis och helt enkelt för att Sammet hade mer makromässigt. Vi ska nu lära oss in på banan, vi är på väg in första gamet. Och det ska bli otroligt spännande att se en guldspelare möter vi alltså mot en Diamond. Väldigt, kanske lite. Kanske ett troll-account, vem vet? Nej, det misstror jag inte. I alla fall, vi börjar presentera spelarna. Nere till vänster på Dusk Towers har vi motståndaren som inte är en ädelgas riktigt. Det är Xoneon. Längst upp i högra hörnet så har vi den skräckinjagande kompisen Terranen Fear. Fear alltså, oj oj oj, nu... Han som inte är Xenon, han sitter nog och skakar. Hans ben skakar under skrivbordet just nu, det är jag så säker på. Och jag undrar vad han tänker göra. Kommer det bli någon cheese eller kommer det bli en vanlig gateway expand från vår Protoss? Jag tror att han kommer spela relativt standard. Om det inte är ett trollkonto så vet han om att motståndaren ska vara av en högre och bättre kaliber. Så att då kanske det bara... Då kanske man släpper all den där stressen och pressen på sig själv och väljer att spela sitt egna spel som man är van vid. Bara för att man är ju garanterad en match och det kanske är det som är det viktigaste, bara för att spela. Ja, Fear å andra sidan öppnar standard här nu med Rax och sen Refinery och han har redan rallyat sin SCV till sin Pocket Natural så det blir en CC direkt efteråt. Men Emil, nu kommer vi till 50-50-dilemmat. Blir det en Reaper eller blir det en Reactor? Vad tror du med tanke på rallyn? Det kommer bli en Reaper.
Vilket är rätt spännande va, för många koreaner har ju börjat skippa Reaper i matchupen och kör en Reactor direkt istället, men Fear kanske håller sig till old school och absolut, det blev en Reaper. Jag vet inte riktigt egentligen vad jag tycker om Reaper på den här banan. Alltså jag menar, det är rätt svårt att hoppa in och ut i Protoss-basen senare i liksom early mid och så vidare, om den fortfarande finns vid liv och du vill ha en scout. Men man kan ju alltid scanna. Jo, precis. Men jag känner att en Reaper kan vara bra för att leta upp alla de här gömda tecken, här Proxy Stargate, Proxy Data Shrine och så vidare. Så att om man känner att man har edgen mot sin motståndare, så är det lika bra att öppna med en Reaper för att garantera att man får någon form av scout. Och i värsta fall, om man inte kommer in, så har han alltid scannen. Så att... Ja, men det börjar rätt bra för Neonen här. Han fick ihjäl Sivin som producerade Fears CC. Reapen fick tyvärr vända tillbaka hem och rädda situationen. Han inte riktigt dit, men fick i alla fall proben. Han har ju visserligen redan en SCV-scouting här nu i Xenons bas, så att det är inte som att Reapen måste vara där just nu. Och det han ser är ju att någonting chronoboostas. Antagligen så är väl då adepten rätt svar på det. Ja. Men jag tycker det är intressant det hela, liksom varför han väljer slänga ner en andra gate själv. Så han har ju inte gas, han kanske glömde bort sätta in sina probes i gas, och därmed så kan han inte slänga ner sin robotics eller vad, vilken tech nu han vill slänga upp. För den är ju lite delayed. Han hade nog kunnat få ner en robotics facility och fått ut det i Mortals, men framförallt en observer om det kommer en Widowmine upp. Ja, Fersh är ju superstandard hemma med sin 2-rax early steam in factory. Absolut, det här är en jättevanlig bild. Är det en vanlig bild? Det påminner väldigt mycket om den double medvax steam droppen. Ja, absolut. Men öppningen är exakt likadan faktiskt. Okay. Både TVP och TVZ. Men du går inte in liksom i en dropp, utan det här, du liksom, det enda du behöver för att försvara mot Protoss early game är detta just nu i lopp. Men jag tror inte på en dropp från Fear nu. Tidigt, just på grund av att Photon Overcharge är så himla lätt att försvara med, och speciellt innan shielden har kickat för Marinesen så finns det liksom ingen mening med att gå in och droppa i early game. Reapen tar sig in och försöker här nu störa mineralinen för Neonen, men adepten är vaken. Mm. Jag såg inte om han klickade på byggnaderna, men det utgår från att han gjorde det. Då har han sett att det var en Robo facility och en Twilight Council, och beroende på vilken tech vi ser från, vilken upgrade vi ser från Twilight Council, så blir det antingen blink timing eller något liknande, eller kanske adept resonating glaives. Och jag misstänker att det är resonating glaives med tanke på hur många adepts han redan har ute. Ja, inte minst med tanke på Warpriest med Chrono Boosten här nu. Det är ju väldigt effektivt mot Terran early game att använda sig. Ja, precis som du förutspår det här, så har vi alltså startat Resonating Glaives för att ge attack speed bonus till dessa adepter, som ju blir så himla mycket farligare när den här uppgraderingen väl kickat in, och speciellt i kombination med Warpriest. Mm. Och det ser ut som att det blir den här droppen faktiskt, som du sa inte brukar hända. Så att det kan bli en lite konstig situation nu om Mindgaming Sonion attackerar samtidigt som Fed droppar. Och då har ju Protossen övertaget med tanke på overcharges som du nämnde tidigare. Så att jag hoppas att han scoutar den här Warprismen och vänder tillbaka innan det är för sent. Alternativt gör otroligt mycket skada med sina två medivax med 6 Marines. Jag tycker att Warprismen kommer nog kanske, om han boostar med det här, så de varandra. Ja, de ser varandra. Frågan är vem som är vaken på detta nu. Jag menar, vi säger att Fear vill gärna droppa i Natural på Xenon, och där finns inte så mycket att försvara med. Det är en pilon som antagligen inte kommer räcka till att skjuta på Marinesen. Samtidigt har Fear en mina i sin bas, så att Fear kommer antagligen vinna försvarskampen. Hur mycket skada kommer den här pushen, den här droppen nu kunna göra, den här Metazerg-droppen? Ja, jag tror att det kan göra rätt så mycket skada. Rätt så många workers kan komma att falla om inte ser någon reagera fort och ta bort dem, vilket han gör. Och overchargen är utom räckhåll, och de här adepten är inte tillräckligt. Warprism står fortfarande still och Malmacorn faller. Nu ser det väldigt mörkt ut för vår Protoss. Detta var hans enda räddning i princip. Men de här adepten dödas kvickt av de här marinesen, och nu är det bara workers kvar, och det är inte bra mot Steam Marines. Ja, detta är faktiskt slutskedet för Neonen här. Jag ser inte riktigt, eller slutskedet, men 23 probes är förlorade och Magicord är död, så det finns inte fler overcharges. Det enda fel behöver göra här nu är att köra lite Focus Fire Trade så bra han kan, få ge lite fler probes hade han kunnat få om han var vaken.
Och det gör han precis nu. Fan, nej! Han får War Prism, men det finns verkligen ingenting kvar för Senona. Allting gått åt skogen för honom, ingenting gick vägen. Mamma kommer följa väldigt kvickt. War Prism kommer rensa upp den här droppen och medverkningen kommer att tvingas att dra sig hemåt. Men bakom detta har Fer en väldigt bra ekonomi och han har en helt oskadad produktion och han har plus ett på väg. Ja, det ser väldigt bra ut för vår Terran-spelare. Ja, och sin tredje färdig. Så att, ja, 24 promos, 44 SVs plus snart tre mules per cykel. Ja, man ser produktionen, ja. Det är någon blir lite desperat och känner att jag måste göra skada. Går över med sina sex adepts i hopp om att kanske göra någonting. Men jag har svårt att se hur han ska ta sig in i gamet igen. Det skulle krävas ett mirakel. Man hoppas på att de här stormsen kan vara hans räddning. För att... han varpar in en Templar Archives och jag misstänker att det är Storms för att de gör otroligt mycket skada mot Fares armé, men en, två Storms kommer inte räcka för den produktionen som vår Terran-spelare har är alldeles för stark, och om han släpper Shailen och låter dem komma in i mainen så kommer han att förlora hela sina armé. Så någon, och det är precis vad han gör. Och jag har lite dåligt taget för jag har sköt på en Supply Depot, inga SVs har fallit ser det ut som. Och nu dog alla adepten. Nu har han verkligen ingenting kvar. Nu är det 46 mot 4 Army Supply och det ser väldigt mörkt ut för vår guldspelare. Ja, alltså det som Xenon hade kunnat utnyttja är att Fear har ju visat lite då under KC-runnen där att han är inte världsbäst på att genomföra de här SCV-cyklerna. Han ligger rätt lågt i work count, men just det här gamet ser vi ändå att han är redan uppe i 50 workers och det är kanske någonting han noterade från KC. Xenon däremot en guldspelare som sagt, vars makro ändå tycker jag är rätt imponerande för nivån. Försöker ta sig tillbaka, ligger uppe i 37 och fortsätter chronoboosta, men doomdroppen är på väg. Yes, och vad har han att ställa emot denna doomdroppen? Inte mycket, det är ju bara de här HTSen och en Archon i och för sig. Men det är många medverkande, mycket heal och han har inte sett droppen. Nu har han sett droppen där precis, så att... ja, detta kommer bli svårt. De har plus ett, de här Marinesen också. Ja, plus ett, det vill du absolut inte möta när de har Steam också. Jag tycker ändå han tradar rätt bra, men två Archons kommer joina dansen för sent. För Focus Fire här tar han den ena efter den andra, de får bara ihjäl en Marine. Och ja, utan Mothership får det GG och det är 1-0 till kompisklanen. Väldigt övertygande av Fear. Verkligen, han spelar riktigt bra. Alltså, den här droppen som vi var lite osäkra på om de skulle göra skada hittar verkligen en perfekt lucka där utan pylons på low ground. Och kunde därmed göra hur mycket skada som helst. Och när han förlorade sin mammakorg, det var ju över redan där. Och bra spelat. Jag vet inte riktigt, vad skulle vara protospelare kunde gjort bättre? Det är kanske lite bättre med gasen tidigare, fått ut en robo lite tidigare. Och bättre pylonplacering kanske. Ja, men absolut. Vi ska kolla här innan vi går vidare. Vi tar en liten kort paus bara, vi måste kolla upp en grej strax tillbaka.
Yes, då är vi tillbaka och vi är på båda kanalerna, både vänstra och högra kanalen nu numera. Det är karta nummer 2 mellan Mindgaming och Kompisakademin där på New Gettysburg. Det är en CVC, det är Your Majesty mot Insidious Marcus colon. Är CVC din favoritmatchup? Och varför? Nej, det är det absolut inte. Jag är så långt ifrån CVC man kan komma, men jag lovar er, jag ska göra mitt bästa. Vi ska börja med att presentera spelarna, och längst ner i högra hörnet ser vi den gula zergen från Mindgaming, The Insidious! Och hans motståndare, ingen annan än den kungliga Your Majesty! Hype. Ja, Your Majesty är ju en spelare från Kompisakademin som varit med och spelat ett tag redan. Så till skillnad från Fear i förra gamet så gör han inte en debut. Han kan sitta lugnt och fint tillbaka utan att känna någon press. Eller? Eller? Ja, det är jag, om vi bara snackar om Your Majesty mer som spelare, så känner jag att han är väl mer makroorienterad än exempelvis Phoenician. Han gillar ju att stanna hemma och sprida sin creep, och så jag känner att han kommer bli mer makrogame från hans sida. Men Insidious, om man bara tänker på hans namn, så låter han lite mer aggressiv. Och kanske blir någon Ling Bane från honom under någon match. Ja, än så länge ser vi i alla fall en hatch från Insidious. Men man kan ju alltid göra en fake hatch utan att dra upp den och sen helt enkelt rusha över med Links. Men en gas är tagen och den är mycket tidigare än vad Majesties är. Hur kan detta påverka deras möte i early mid till exempel? Ja, du, alltså Insidious kommer ju få speeden mycket tidigare och kan därmed sätta på press tidigare. Han kan också få ut Banelings tidigare som är bra i både försvar och anfall. Så att jag gillar att han tog lite tidigare gas faktiskt, och när det gäller pool-timingen så är de rätt så lika, så jag känner att Insidious har en liten edge när det gäller med mängden gas. Men Your Majesty är ju verkligen inte efter eller något sånt. Så om han bara håller sig överlever om det blir en tidigare Ling aggression, så kommer det vara hur lugnt som helst. Han kommer att komma in i midgame väldigt säkert. Jag kan ändå gilla det här från Insidious sida. Han skickade Overlords och rallyade speciellt för att undvika de här derpiga pathing-väggarna mellan baserna. Så att hans Overlord kommer komma fram, om den hade fortsatt, hade den kunnat komma fram tidigare till basen. Och det kan vara en sån kul grej att notera, för Your Majesty's första Overlord är ju fortfarande liksom fast i en wall här. Vilket kanske inte är önskvärt alltid. Kanske gör han någonting åt det senare. Vi laggar lite, va? Mm, det är lite laggigt. Vi får helt enkelt så se om det löser sig. Om de tar det... paus eller inte. Mm, men det verkar ha lossnat, absolut. Och, eller? Nej? Ja, det är vårt fel. Vårt fel, det vet vi inte. Eller? Men vi vet inte var felet ligger alls. Så att vi helt enkelt ser om de spelarna känner att de kan spela vidare, eller om de måste pausa innan det blir allt för mycket Ling Bane Micro, om det är Vault of Tech. Jag har också sett många spelare som går in i Roaches väldigt tidigt istället för Banelingness. Så jag känner att det är lite osäkert om det kommer Ling Bane Flood, för det kommer komma många fler Links än Roaches vid den samma tidpunkt. Och en, två Banelings hade räckt för att hålla sådana pushes. Så att, jag hoppas att båda spelarna väljer att gå för Banelings om de tänker göra en väldigt tidig attack. Och det ser ut precis vad jag säger, att Your Majesty får ner en tidigare Banelingness, men Insidious inte långt därefter med sitt egna. Ja, vi pausar gamet. Vi ska försöka få ordning på lagget här nu, försöka hitta lösningen på detta. För det har blivit en del spikes nu senaste minuten. Och självfallet är det inte önskvärt, inte minst på StarCraft av så här hög nivå. Vad tror du, Emil? Det verkar vara Your Majesty som lägger. Ja, det är ju han, tråkigt. Ja. Med tanke på att det är han som spelar, och det kommer bli Ling Bane. Jag har spelat en del mot Your Majesty på senaste, och jag vet att hans internet är inte det allra bästa faktiskt. Han har haft problem med att få igång det på ett vettigt sätt. Men det verkar väl som att han nu kanske löst problemet. Ibland är det så illa så han kan liksom inte ens vara inne i StarCraft. Jaha, okej. Det låter inte alls bra. För att med tanke på att detta är en väldigt viktig match för Kompisakademin, om han inte kan spela. Så att det är ju självklart väldigt, väldigt tråkigt. Då kommer ju de här Insidious Mindgamings att få en gratis match i princip, om det inte löser sig.
Ja, det blir snart. Det är kanske dags för ytterligare en paus och vänta. Your Majesty. Med tanke på att han bor i Göteborg. Om jag inte minns fel. Så kan man inte riktigt skylla på skogsinternet, eller hur? Nej, men jag tror att han inte är i Göteborg just nu. Jag tror att han är i någon hydda någonstans. I en hydda? När jag pratade med honom 4-5 dagar sedan och practice spelade mot honom, så sa han att han var någon annanstans. Så frågan om han är där fortfarande, som du säger, om han lägger ut honom, ja, då blir det ett VO på den här matchen, kan man säga nästan. Ja. Det är ju tråkigt för båda spelarna. För båda spelarna vill ju spela och utvecklas. Och det känns som att Insidious är spelaren som vill sätta på aggression. Och med tanke på laggen så tycker jag det är helt rätt. För att hinnan kommer lite innan Your Majesty får ut Banelings, så kommer det gå väldigt bra för honom. För det kommer bli svårt för Majesty att micro mot så många links. Så att matchen kan avslutas innan det kommer till det stadiet. Och med tanke på att Your Majesty håller på att ta en tredje och det är en linkflöd på väg, så kommer det bli väldigt, väldigt svårt för honom att hålla det. Och tredje kommer bli denied direkt. Han måste cancela den. Men det kan vara lika bra, för då får han tillbaka mineralerna som kommer hjälpa honom i försvaret. Och Roach Warren är på väg upp för Your Majesty. Men han har links utanför, han måste handskas med. Ja, men Your Majesty är också supplyblockad för att en queen från Insidious gick ut och snipade en overlord precis under move-outen här. Som du säger, Banelings är på väg. Your Majesty måste vänta på overlordsen. Han har inte så mycket att sätta emot. Han har ju i och för sig byggnaderna eller sina buildings rätt så bra placerade. Men två Banelings är på väg in här nu på creepet. Tätt följt av några polare här. Vi får se hur han väljer att trada. Fokus här på queenen, mycket bra. Men en onödig smäll av Banelings. Verkligen, men han får en riktigt bra träff på de här dronesen, och nu leder Insidious stort i workers med hela 5 stycken, och det är ju väldigt stort i den här matchupen, och aggressionen är ju fortfarande inte riktigt över, men nu har ju Jomessi tvingat ut med många links, och nu har han ju möjligheten att gå över själv. Ja, men här ser vi liksom någon form av användning av mappen man skulle kunna blockat för här med någon binding eller några links. Alltså just för att stoppa den här fladden, som du säger, han triggade ju verkligen en kontringsattack. 2 queens och 3 bindings står ovanför rampen, och det finns ingen high ground vision för. Oj, oj, oj! En bra smäll från Insidious där, trader otroligt bra. Alltså, mycket bättre kan man inte tänka sig. Och det kan ju bero bara på laggen eller att han inte kollar på armén. Och alla Banelings faller till links. Det ser väldigt, väldigt bra ut för Insidious. Han har ju inte både... Han får typ sin tredje bakom detta också, så att det ser ju väldigt bra ut. Han väljer att stanna på Roach, eller på Link Baintech. Han slänger ner sin Evo Chamber just nu, tar en andra gas. Han kan komma och försöka transitiona in i en annan tech. Men Majesty har fortfarande problem med sitt internet. Och det var kanske lite oklokt eller ovist att skicka in honom om man har typ 3G-uppkopplingsnät. Spelat i en CVC. Jag vet inte hur dialogen gick mellan kapten Potatis och Your Majesty, ifall kaptenen ens var medveten om Majestys internetproblem. I sådana fall så vet jag inte riktigt hur snacket kommer gå efter den här matchen. Vi får hoppas att han inte laggar ur. Men samtidigt är det ju synd att fortsätta med en match som laggar jättemycket. Jag kan förstå att det är frustrerande att titta på, men det finns tyvärr inte så mycket vi kan göra åt saken. Jag tycker också att det är tråkigt för Insidious. Tänk dig om Your Majesty vinner och Insidious har spelat med laggen hela match. Och han har den här edgen och Your Majesty kommer tillbaka. Och sen samtidigt så är det tråkigt om kompisakademin förlorar på grund av laggen och en tråkig Banelings som vi fick se tidigare, du vet. Ja, som du säger, det känns som att den här... Oavsett vem som vinner så båda förlorar nästan till. Alltså... Lagget kommer ju kunna användas som en förklaring till vem som nu än förlorar. Det laggade, det var därför vi förlorade. Ja, men det tråkiga är ju också att de här får ju viktiga poäng i ligan också. Och Kompis ligger ju, om jag inte minns fel, rank 1 i Alpha League Group Amateur. Så att, han får in de här bra träffarna. Bra träffar med sina 2 Banelings. 2 Banelings dödar en Baneling direkt. Och har man för många Banelings för nära så dör alla. Och... många roaches på väg ut för Insidious, men han leder supply, men ligger rätt så lika i army supply faktiskt. Insidious har ju fördelen att han är på hemmaplan egentligen. Han poppar roaches så det blir närmare resupply, och han blockar faktiskt vägen för några roaches här på bron för att komma över. Och det ser ut som att Majesty försöker ta sig upp här och deny den tredje, men det är nog för mycket för Insidious på hans planhalva.
Väldigt många links sprang tillbaka här när Roaches poppade. Och ja, det kanske ser ut som att Your Majesty committar till detta. Kolla så många links som springer över mappen. Men samtidigt så har Insidious förlorat mindre och kan ha en bättre ekonomi. Han har 3D framförallt, och det är mycket larvan man får varje cykel. Så att om han bara stannar hemma, bygger mer Banes och bara pumpar Roaches, så kommer han kunna hålla den attacken väldigt väl. Och han får några gratis Roaches som är alltid bra. Roach Speed är på väg från Insidious. Layer inte ens, eller knappt halvvägs för Your Majesty. Så det ser väldigt mörkt ut för vår kompisakademispelare. Ja, som du säger, 47 mot 33 workers är ju någonting du inte vill se som Your Majesty. Han kommer ju ligga rätt långt back här nu. Väljer han kanske att drona upp, eller väljer han att få upp en stor armé, kanske göra någon form av all-in med fake third. Oavsett vilket måste han ta beslutet snabbt. Det ser ut som att Insidious endast pumpar Lynx och Roaches nu för resten av slanten. Och går över med allt han har. Mm. Ja, jag hade gärna sett en Roach Bane-attack. Han har väldigt många Roaches som går med en väldigt fin rak rad där. Ett led. Men han har så många links med sig. Men han producerar links bakom och fler Bane-links. Och Roach Bane kommer bli väldigt svårt att hålla för vår kompisspelare. Speciellt nu när han knackar på dörren och Roach Speed är färdigt om bara några sekunder. Det är dubbelt så många, vad ska man säga, dubbelt så stor army supply för vår motståndare Insidious här. Och det ser ut, det borde vara så att den här pushen faktiskt slår ner spiken i kistan. Inte minst om han lyckas kanske till med snipa Roach Warren här. Väldigt svårt för Your Majesty att hantera den här situationen på ett vettigt sätt. Jag hade gärna sett från Insidious att han snipar Roach Warren, precis som du säger. För då försvinner hela Your Majesty's riktiga tech. Och det ser ut som han precis gör det, och Roach Speed kommer att falla med det. Och nu är inte mycket kvar från Your Majesty. Han har Roaches i sin träd, han har Roaches i sin natural, han har Roaches i sin main. Och det blir väldigt svårt, där kommer gegget. Ja, det ser ut som att Mindgaming jämnar ut statistiken, alltså till 1-1. Väldigt spännande match, tyvärr. Att det laggade där då och vi förlorade ett game, men vi ska inte skylla på det. Utan jag tycker att Insidious gjorde ett väldigt bra jobb i sin ZVZ hela gamet rätt igenom faktiskt. Ja, det var jag tyckte om hur han satte på lite aggression med en lätt Ling Bane och där bakom tar sin tredje och får den här lilla ledningen. Han denier ju också, vet du, nu Your Majesty's tredje. Så där fick han ju den ledningen som han behöver för att komma in i midgame väldigt med en ledning. Och tyvärr så dog ju de här linksen från Your Majesty mot två Banelings när han sprang upp för rampen. Han ska göra sin kontring. Och hade han lyckats få upp dem så hade han kanske kunnat ta sig tillbaka i matchen. Men han spelar från underläge ända sedan de här Ling Banesen. Ja, absolut. Det kändes som att Your Majesty låg på bakfoten i princip hela gamet. ZVZ då för Insidious så väldigt starkt ut. Det är inte mycket att klaga på helt enkelt. Vi kommer snart att gå in i det tredje gamet för kvällen. Jag vet inte, Emil, har du koll på vilken spelare Kapten Potatis kommer att skicka fram? Det, kanske ser själv. Det är Daboon, en stark Terran i Diamond 1, om jag inte minns fel. Så att det ska bli kul att se. Han kommer möta Unknown, som är en okänd spelare för oss. Och även hans namn. Så att det ska bli intressant att se vilken ras han är. Och det kommer vara på King Sejong Station. Så att jag tycker att den är väldigt bra för Terran om när han möter Zergs. Speciellt med den här droppen. Det är alltså en TVZ vi kommer gå in i. Unknown är en Zerg. Jag vet att Daboon är inte bekväm i den här matchupen. Han tränade under hela kompislanet nu senast på just matchupen. Han har uttryckt sin frustration över hur stora problem han har mot Zerg. Men vem vet, kanske kan han helt enkelt samla sina krafter och vinna det här gamet. Ja, det måste han göra. För att det är otroligt viktigt att få en vinst för kompis just nu. Ja, Daboon är dessutom en nyligen rekryterad spelare till kompisakademin. Han gör idag också debut, precis som Fair. Jag har inte så bra koll på Daboons spelstil, har aldrig sett honom spela faktiskt. Så att för mig är detta i alla fall otroligt spännande att se vilken kaliber han är av. Och inte minst den här matchupen som man känner sig svag i. Kanske kan man liksom på något sätt analysera och se vad kan han göra bättre i efterhand. Ja, jag körde någon match mot honom igår och då valde han att göra en... han öppnar Reaper, Expand, och därefter så kör han en Widowmine, Reaper och några Marines och en tank med medback attack mot Sörgens tredje. Det är väldigt intressant, och om man inte är beredd på den så kan den göra rätt så mycket skada. Jag vet inte om den står sig bra mot Roach-spelare om den är, eller om den är bättre riktad mot Ling Bane. Man kommer nog försöka se på något liknande. Widowmine är bra,
mot det mesta av Zergs early game och tanken med avstånd och medivac kan göra mycket skada om man micrar den väl. Därefter så känner jag att han brukar gå in i en 3D CC, lite drops och sen går in i en bio-armé med Liberators. Ja, han skriver här att han är nervös i alla fall och ja, många som spelar på sån här, vad ska man säga, inte högre nivå kanske, men i tävlingar, de blir ju lätt nervösa och det kan spöka till det för motoriken och fingrarna och det kan bli klantigt. Jag själv är rätt kass på att hålla nerverna när det väl gäller. Och här så citerar han till och med Eminem. Det är ju väldigt passande när man känner nervositet. Ja. Pastan är spill inne i chattrummet i lobbyn. Så att matchen är snart på gång. Men jag känner att ibland kan också nervositeten ge en extra nivå liksom. Man får lite adrenalin och därmed så blir man lite bättre. Och så är det inte bara negativt, ibland så blir man vassare under tävlingsomständigheter. Ja, han skriver att han ska lugna ner nerverna med en kompis öl. Och absolut, det kan man ju göra, nu när pastan ändå är spilld och den inte går att äta, så kan man ju snabba kolhydrater ersätta den. Det som tar tid är att vi har väntat på Mindgamings co-caster här, och det verkar som att han eller hon är på plats. Och vi kommer alldeles strax att ladda in i gamet på King Sejong Station. Otroligt kul bana som varit med oss länge nu, just på grund av att den genererar så himla dynamiska games. Alltså den är så himla bra karta, jag tycker den är helt underbar. Den är bra i PvP, PvT och alla andra matchups. Och i den här matchupen just nu tycker jag den också är jättebra. Den öppnar ju för mycket dropp och roliga vägar man kan ta med sina mer. Och den är en väldigt bra karta. Och jag tycker den är väldigt bra för Terran just nu, med tanke på den här dubbel steam drop timingen som har blivit så himla populär. Och vi får väl se om Daboom väljer att köra något liknande. Men i alla fall, uppe till vänster på King Sejong Station har vi kompisakademins motståndare. Det är den okända, det är Unknown. Och han möter kompisen som förhoppningsvis kommer att ta ledningen åt kompisakademin igen. Det är Terranen Daboom. Ja, King Sejong alltså. Jag skulle nog, jag vet inte, det känns som att en favor ges till Terran på mappen. Just på grund av så himla många bra drop-möjligheter överallt. Och Daboom har ju pratat rätt mycket om att, och inspirerats av Glorfindel som nyss vann kompisgrupp och sagt att nej, men jag måste också börja droppa precis överallt och precis hela tiden. Tror du att han kommer våga klä sig nu i en stil som han kanske inte är van vid, eller kommer han köra på det gamla vanliga? Jag hoppas att han provar, att han tar tillfället akt och provar den här stilen med mycket mer drops och harass. Och precis som du säger, den här kartan är perfekt för Terran om de öppnar med tanks också. För då kan man ha en tank på low ground och skjuta upp i main, dansa runt med sina marines, alternativt Navy Natural och gör likadant. Men sen är också bra att man kan ha tredje, ha en tank lite bakom när man pushar in mot tredje. Så att jag vill gärna se mycket aggression från Daboom early game innan han går in i ett makrogame. Intressant är att Daboom väljer att gå gas före Rax. Det gör att han nu redan har 100 gas i banken, och frågan är då, ja, blir det en tidig factory antagligen? Vad ska han annars göra med gasen? Nej, det blir alltså en Reaper och sen in i CC. Så någon form av Reaper expand fast med gas först. Det blir ju självfallet en något senare expand, men såklart så får han mer gas och kommer nog kunna slänga ner sin factor nu alldeles strax. Ja, och en SV har rört sig utåt från minerallinjen och han slänger mycket riktigt ner en factory. Så att det kommer nog bli någon tidig form av drop någon form av tidig timing. Det kan fortfarande bli en hel bad timing, men jag misstänker drop med tanke på hur han spelade mot mig häromdagen. Hans Reaper på väg över kommer försöka spela lite scouting, kanske döda en worker, denia tredje. Men framförallt så är den här scouting otroligt viktigt, för kommer det en tidig roach push så måste man vara beredd på det. Man måste veta att det kommer, hinna slänga upp sina bunkrar och för att kunna försvara sig. Ja, han är på väg över här nu och får ihjäl några skott. Får iväg några skott här nu på dronen och en bra granat träffar lingen. Där ryker en ling redan och väldigt bra micro här från vårt Terran Daboom som bakom tyvärr makroar lite halvt bristfälligt. Det är ju inte så lätt alltid med den här simultankapaciteten i early game. Han hade ju lätt kunnat producera marines redan nu och är uppe i 400 mineraler. Men han har fått ihjäl
en ling i alla fall. Mm. Och han säger att det är bara 6 ling som har producerats, så det är alltid skönt att veta att det inte är mer än vanligt. Men bakom detta, det är Techlab på Factoryn och ändå producerar han en Widowmine. Och jag misstänker med det att det blir nära Widowmine tank pushen med lite marine som är målet med den här öppningen. Och den kan göra mycket skada om Sörgen slänger ner sin tredje just nu. Men den här Sörgspelaren verkar inte vilja göra något sånt. Utan med tanke på att han har en Bailiness på väg ner som är lite dolt in i basen som Daboon inte har scoutat. Väldigt och många links på väg. Så det ser ut att bli någon form av Bailing-bas och det är väldigt öppet hemma hos Daboon. Nu får vi i alla fall se om hans bild är stark mot en Bailing-bas. Nu faller Reapern, han har sett vad som händer. Och hur reagerar han? Han har en bunker på väg upp, men den hinner inte komma upp i tid. Han har bunker, han har Widowmine, han har tank på väg. Han behöver inte ta enormt mycket skada av den här pushen. Nu är det så att någon måste vänta tills Bailingsen poppar. Om Daboon är redo för detta här nu så kommer han kunna trada hur bra som helst. Det gäller bara att inte lämna basen med medivärken här. Utan faktiskt försöka placera sin Widowmine och sin tank så gott det bara går. Försöka trada, kör Focus Fire och in i bunkern med Marinesen. Och sen såklart poppa ut dem innan allting dör. Här är de på väg in. Yes. Bainsen går rätt in i bunkern, dödar några depots med det. En bra Widowmine kommer få en riktigt bra träff. Dödar 3 stycken Bailings, alla Bailings är nere för vår sökspelare. Marinesen lever med på high ground, kan inte hjälpa Savisens på low ground. Depåerna brinner ner. Och man har ändå hållit det. Det kommer bli svårt för vår sökspelare att knäcka detta. Med tanke på att Widowmine lever fortfarande och en tank till är på väg ut. Jag är rätt övertygad om att så länge någon bara vet om att minan är där och det verkar som att han vet om det, Zergling, han försöker liksom mata eller så här, locka fram den. Jag tyckte det var rätt, det var inte så bra av Daboon att skippa splitten och lyfta upp Marines in i medieverken, för det gjorde att han inte kunde rädda tanken. Det hade varit mycket bättre med en tank på high ground nu istället för 6 Marines. Och nu kommer faktiskt en Bailing push här, jag tror faktiskt att det kan vara GG redan här. Ja, kommer han igenom så blir det väldigt svårt för Daboon att hålla detta. Sörgen är igenom många links också. Och ja, nu faller allting för Daboon. Och GG kommer strax därefter. En stark push från vår Sörg-spelare som Daboons Reaper Ace såg. Han hade sin Reaper uppe på high ground där mot mitten. Och därmed scoutade han inte tredje. Hade han sett att det inte fanns någon tredje så hade förhoppningsvis några varningsklockor ringt i hans skall. Och tänkt att det är något som inte stämmer här. Och därefter slängt ner scan eller slängt upp 1-2 bunkrar till. Men hade hans tank bara överlevt, ja, så hade han sänkt ner det hela. Det var inte bra att prioritera Marinesen före tanken i ett sånt scenario där du måste ha splash för att reducera just de här Bailingsen. Kanske är det just paniken som spökar när man ser Bailings på väg emot sig, så tänker man nej, jag måste göra någonting snabbt, och så gör man någonting och så visar det sig att det var nog inte så bra. Självfallet kunde han ju ha dött med allt och inte alltså och misslyckats med att rädda någonting överhuvudtaget. Men som du sa, hellre tanken än Marinesen. Och nu står det 2-1 till Mind Gaming i detta möte. Men det innebär också att vår kapten för Kompisakademin får göra sin debut. Potatis, The Potato, Willem Dinevik. Den första spelaren i kompiskanen som har fått pryda sitt namn på Shamans Wall of Fame. För allt han har gjort för klanen. Så att det är en stor profil vi skickar fram, en som alla i klanen känner till. Och han är en protospelare. Rätt så duktig. Han har blivit mycket bättre med tiden. Han börjat tänka mer, om man säger så. Och studerat bland annat Satus builds. Så att jag känner att han vet mer nu än tidigare. Och hans makro har börjat komma i fatt. Han producerar mer probes konstant. Och han kommer att bli en väldigt vass spelare om han fortsätter på detta spåret, för att han är på väg mot Masters med stormsteg. Han är snart han är inne på målsträckan, känner jag. Den stora, omtalade, karismatiska kapten Potatis, alltså, som du säger, gör sin debut. Och det här är en spelare som väljer kvalitet före kvantitet. Han spelar inte jättemånga matcher, men han tänker väldigt djupt kring varje match han spelar. Och det vi kommer se här nu verkar vara en mirror match, det vill säga en PvP. Och han har ju uttalat tidigare att hans PvP är hans absolut svagaste matchup. Och att han måste bli bättre på den. Frågan är nu om han har gjort några justeringar inför detta CV. Jag har inte hört honom träna någonting med PvP.
Vi kan ju bara hoppas. Han blev ju coachad rätt så mycket under LAN-et av Protossen Lovecrit. Så att man kan alltid hoppas att någonting har fastnat och att han fick spela många Protoss på stegen. Och Lovecrit är ju väldigt duktig i PvP dessutom. Ja, så att förhoppningsvis så har han fått mycket kunskap därifrån. Kanske till och med någon bra bild, någon timing som kan ge en lite försprång in i midgame eller late game. Så att det ska bli kul att se om han har lärt sig någonting under LAN-et, att han kanske känner sig säkrare i den här matchupen än han gjorde tidigare. Båda spelarna är redo och vi är på väg in i matchen. Vi är på väg in i matchen, absolut, och matchen kommer att utspela sig på Frozen Temple, denna två player map med relativt kort distans mellan, mellan baserna och ja, en ramp som många har tagit dåliga strider på, inte minst mot Forcefields, som vi kan komma se i den här matchen. Men längst upp i vänstra hörnet har vi Protossen, som just nu tillhör det ledande laget. Det är Mind Gamings Desolation. Yes, och hans motståndare är den karismatiska kompisakademin-kaptenen, det är The Potato. Ja, Potatisen som vi alla dyrkar så stort, som blev utsedd av ledningscentralen och många andra kompisar till just kapten för kompisakademin, och han har gjort ett fenomenalt jobb sedan han fick rollen med coaching, analys, allt möjligt faktiskt. Jag kan knappt räkna allt han gör på mina två händer. En väldigt bra kapten helt enkelt. Ja, han har verkligen lyft alla spelare, nivå på alla spelare, och vi ser att det har smittat av sig hela klanen. Fler och fler tränare, hårdare, och gemenskapen har också växt. Men Desolation, han tar en väldigt lång omväg med den här proben. Vad är det han letar efter? Är det proxys? Men det är en väldigt lång omväg för att leta proxys. Om han inte själv tänker slänga ner några gateways här, kanske. Ja, han verkar ju nöja sig med att stanna på den här punkten vid tredje basen. Han använder inte proben till så mycket mer. Är det three-gate adept, må tro? Ja, så han wallar ju in sig helt. Så Potatis kommer inte komma in i basen här. Fast double guess. Ah, du, detta är proxy robo, three-gate robo. Det måste det vara. Men det är ju en tell nu för Potatis att han inte kommer in i basen. Det måste ju vara en stor tell att Desolation vill på något sätt dölja någonting. Och som du säger, det gör han också. Vi ser en pylon. En pylon som kanske är lite sen, fast just tajma. Nej, men jag tror att den kommer tajma rätt så bra, för Cybernetics Core är inte färdig. Den är halvvägs. Ja, okej, okay, det stämmer bra. Ja, han har rätt så mycket gas då, att han kommer kunna producera både en robot och en Immortal sen. Så att Immortal Adept är valet från Desolation. Och Potatis vet detta, han sa att han, det är något som inte stämmer, han fick inte komma in. Han misstänker att Adept med tanke på att det är två gates. Han väljer att expanda. Han väljer att expanda, det är modigt. Men det är en, alltså det, och det här får vi nog diskutera. För jag menar, han ser att det är ingen expansion nere för Desolation. Han ser att han kommer inte in i basen. Någonting är ju fuffen. Så är det verkligen rimligt att expanda i den här situationen? Nej, det är en Stargate till och med. Det var inte alls den här Robo. Men fortfarande, jag tycker att nu är den här expansionen rätt så bra för The Potato. För att om det är en Oracle så kommer inte han kunna döda The Potatis, The Potato. Precis. Med overcharges. Det finns en liten lucka där bak, men om det är en Void Ray Adept, ja, då kan det bli lite svårt. Faktiskt. Jag kan hålla med, hade det varit en Robo med Immortals här så hade det varit ett stort problem, men ett orakel här nu, och sen så ser vi helt plötsligt hur Desolation skjuter sig själv i foten så länge Potatis är beredd med sin overcharge. Men det måste väl vara en Void Ray, eller? Ja, jag skulle gissa på en Void Ray, absolut. Det finns ingen mening med att göra ett orakel. Nu kommer vi antagligen se en Void Ray produceras här. Desolation är vaken med sin makro. När Adept går in i basen för att försöka göra skada. Han warpade in lite stalkers och därmed så förlorar han mineralerna. Han har rätt så mycket gas. Han har tillräckligt med gas för att producera en Void Ray. Så att, ja. Han har markerat den och där kommer första Void Rayn. Det kommer bli en Void Ray stalker all in från Desolation. Och får kompis The Potato upp fler pylonen på low ground, så kommer han lätt hålla detta, för att i mainen har han tillräckligt. Jag tyckte det var smart att Desolation att trigga en overcharge med sina två adepts, för att overcharge är ju otroligt viktigt för Potatis just nu. Det är hans
ett sätt för honom att hålla den här aggressionen som kommer bli väldigt stark om det blir tillräckligt många Void Rays. Ja, vi får inte glömma dock att Tato har redan tagit ihjäl en Adept och en Stalker, vilket redan nu gör pushen något svagare, och en väldigt välplacerad pylon för Votatis Venaturalen skulle kunna vara en räddning. Ingen Void Ray. Där kommer första Void Rayen och attacken är på gång. Ja, och Void Rays är väldigt bra mot Stalker, så det är bara fyra Stalker som Potato har just nu. Pylonen på lågan faller och det finns inga fler pylonar. Void Rayen visar sig, nu vet Potato verkligen vad som händer. Han recallar sina med in i mainen, han offrar sin natural probes där han väljer att inte dra bort dem. Han förlorar väldigt många workers nu, 6 stycken, det kommer säkert förlora upp till 10 stycken. Han måste warpa in, han behöver en sentry på rampen. Han har fortfarande fler workers än vad en motståndare har som går all in här på one base, alltså det får vi inte glömma. Men det ser inte ut som att Marshipojken kommer kunna hjälpa till, för att det finns inga pylonar att overcharge i fronten. En Immortal är på väg, men det ser ut som att det är väldigt mycket här för Desolation, motståndaren för Mind Gaming. Jag tror inte att en Immortal kommer hjälpa, eller? Nej, han har haft en sentry, han kan inte forcefilla rampen, fått mer tid att få upp en tillräckligt stor med. Men, och då hade han också haft tid förutom Immortal. Immortal hade kunnat hjälpa honom jättemycket om han haft fler Stalkers. Men nu valde han att rusha Immortal och skippade Sentryn. Och därmed så känner han precis som att förlora matchen. Han drar workers nu. Och det ser ut som Mind Gaming tar den här matchen mot Kompisakademin med 3-1. Efter en övertygande Void Race Stalker all in. Ja, en väldigt stark one base push där som jag ändå kan tycka att Potatis borde ha sniffat ut. När man inte kommer in i basen på motståndaren och framförallt inte ser en natural, då gäller det att vara vaken, kanske skicka ut någon probe och leta vad är det som händer. Men han väldigt vågat slängde ut en natural och fick betala priset. Ja, verkligen. Han borde scoutat i alla fall. Och jag tror att det hade varit sjukt bra när det väl, om det ändå var så, gått så långt att han förlorade sin natural till den här Void Rays Stalker pushen, så borde han haft en sentry. Forcefield tvingar hans motståndare Stalker, Desolation Stalker, att stå på low ground. Låter dem inte komma in i mainen. Det är ju, det är fördelaktigt för att det ger, vet du nu, overcharge energi till Mamacorn. Det får mer energi. Han hinner få upp fler pyloner, han hinner warpa in fler Stalkers, och han hinner få ut den här Immortalen som skulle säkerligen kunna stänga ner pushen om det varit ute i tid. Men han förlorade för mycket av den här main, den här väggen som ska skydda den här Immortalen för tidigt, så att när den kom ut så var den nästan ensam, och då är det ju väldigt svårt för en Immortal mot så mycket Stalkers och en Void Racer. Ja, lite panik, men han såg ju allting. Han visste inte exakt vad det var, men det var någonting som inte stämde. Jag kan hålla med om att en expansion kan vara bra, men han måste kunna försvara den också, och han tog en risk. Ja, och med denna förlusten så är matchen alltså slut. 3-1 till Mind Gaming. Och ja, innan vi avslutar kan vi bara säga det att vill ni söka till kompisklanen och kanske delta i CVs med Kompisakademin eller Kompislaget, så det är bara till att gå in på vår hemsida kompisklanen.se och ansöka redan idag, så kommer vi att försöka läsa er applikation så snabbt det bara går. Yes. Har vi något mer att tillägga? Ja, helt klart, för på onsdag så kommer det att bli folkfest och slakt på kompiskanalens eller Twitchs kompiskanal. Och det är ju då, vet du, kompisklanen som möter The Free Mercenaries, ett annat svenskt lag. Det är lett utav Sato, för detta Mafarasso. Och vi förlorade mot dem sist, när vi möttes i ett sånt här vänskapligt klankrig. Men kompisklanen har tränat hårt och är sugna på revansch. Och vi har några nya S i rockarmen. Så att kom in på onsdag klockan 8, om jag inte minns fel, kanske tidigare. Gå in på Twitter och följ oss där, så kommer upp information exakt när den här matchen börjar. Men i alla fall på onsdag så kommer det bli en klankrig mellan kompisklanen och The Free Mercenaries. Och tills dess, gå in på hemsidan, gå in på YouTube-kanal, följ sociala medier och ha det kul. Och gå in på StarCraft och klättra på stegen. Passa på nu när ni vet att MMR. Något mer att tillägga, Maggie? Nej, jag tycker du täckte det mesta. Ja, det är bra, det är bra. Ja, men okej, bra. Tack för att ni tittade, så ses vi nästa gång på streamen. Alltså. Yes, ha en väldigt bra kväll. Fred ut, hej då!